Och du säger att många som har sett föreställningen 10-15 gånger, för du har ju verkligen de här otroligt trogna fansen, samtidigt som du också lyckas beröra hela landet. Och när jag sitter här och läser på om dig inför att vi ska prata här, så slår det mig så många som säger tack till dig efter föreställningen, efter allt som du gör. Så jag vill faktiskt passa på att säga det. För jag gör det här nu. Jag vill också säga det. Att tack så mycket för allt som du gör. Och hur du tar parti för utanförskap. Och hur du ständigt testar gränserna och ständigt fortsätter kämpa. Vad gulligt, nu blev jag nästan lite rörd. Men vad otroligt gulligt sagt, tack. Det var, nu får du ställa en annan fråga, för nu blir jag lite sån här. Ja, men det är faktiskt så. Och jag tänker också på, du har rört mig till tårar de senaste veckorna. Inte minst din krönika kring Trollhättan, kring livets sårbarhet och de ämnen som du lyfter. Och du tänker inte ge dig för jag grinar, va? Du tänker att du pressar på. För nu nej, men jag vill ändå säga det. Och många med mig, tack så mycket. Och jag tror också att det är fantastiskt att få bland har fått göra saker som har berört människor så mycket, som har gått och hålla handen. Mitt enda liv var till exempel en familj som skrev att deras far hade just dött och de hade begravt. Och de hade kommit och sett mina föreställningar i alla år. Och nu, de frågade, han hade begravt, hade varit samma dag som jag kommer showen. Och de frågade, kan vi komma? Jo, de har bestämt sig för att komma. Och det blev liksom en del av både sorgen men också del firandet av det enda livet. Att det är så nära. Ja, och det där blir ju självstress att jag blir så berörd av det så att jag nästan inte kan ta det till mig.